Nu ska vi ge på Kenya OS med Malas Designiones. Video officiell. Får se vad det är för något. Den kula. Ja. Ja. Du frågar vad det är för något. Som vad sa du? Så? Egypten! Ja! Inget annat! Ja, vad tror du jag sa? Vad tror du att jag tyckte jag hörde du säga? Jag vet inte, jag tror att det var snuskigt. Ja, det var mer... Jag tänkte såhär, vad fan snackar om? Mm-hmm. Men vi förstår ju du och jag Krille ska göra sådana jädra typ av... Nej, tack! Alltså, vi ska vara så heta som möjligt på en musikvideo, bara såhär. Det är en challenge. Hela den i bilen. Nej, fy fan. Genom hela Stockholm. Nej, hej du. Fy fan, eller? Sen på polisen. Ja, du kör så. Ja, det... Ja, så du får träffa dem. Okej. Okay. Nej. In i brasan. Jag vill hellre falla ner från ett berg där du inte kan se eller när du ser. Om du var tvungen att välja ett av dem. Vill du hellre se? Inte se, jag tror. Nej. Tror jag. Du då? Inte se heller. Nej. Så att, ja. Ja, very interesting music video from this cube and the pyramids music video and the style of this music video overall. I never heard about this artist Kenya was, but I think it was very interesting music video concept to it. So ja, it was very nice to listen to. Det är otroligt så häftig låt, stilen så häftig så klädstil på dansarna, tycker jag. Ordet är så här häftigt och att vet du, stilen, sen Egypten teman och sen att det var otroligt så här bra låt, väldigt så här skön stil, tycker jag. Så ja, häftigt. Amazing! Woo!